Jag tror inte det. Jag är så gammal nu, men jag har min dator som jag sköter lite grann. Inte så mycket nu. Jag är 82 år. Det är appen. Via appen i mobilen som jag kör. Jag använder appen. Ja. Men ja, typ 90% appen fortfarande. Jo, så då bokar jag möte med banken. Det har jag gjort. Ja, men då går jag ner till banken i Solna centrum. Det är mest att jag vänder mig till banken som jag är kund hos och rådfrågar dem. Jag skulle kolla upp vad min egen bank har först och sen jämföra med de andra stora bankerna. Se vad de har. Sköter jag fortfarande mycket via mina föräldrar för de vet mycket mer än jag. Jag kanske är lite cynisk så att jag försöker att prata med mina föräldrar först så att jag känner att de vill inte sälja mig saker. Så att men om jag har frågor om hur bankens interna tjänster fungerar så frågar jag såklart banken. Men, så jag tror inte jag tänker så mycket på det. Jag tänker nog att mina föräldrar och mina kompisar vet bäst. Skulle nog säga nummer 1, kanske föräldrar. Om man tycker, eller någon man ser upp till faktiskt. Jag skulle nog inte gå till finans, för de känns mer kanske som säljare än mer som rådgivare. Mestadels mina föräldrar, eller min sambo. Bättre villkor och bättre räntor och sånt än det jag har. Kanske eventuella framtida lån som jag kommer att ta. Räntefrågan som kommer fram då. Vilket som har lägst ränta och så vidare. Mycket är ju, den stora biten man har, det är ju själva lånet. Så det är ju, lånevillkoren är ju en väldigt viktig del i det. Sen är det klart att det är också hur man agerar och hur pass service-minded man är. Men jag ska säga, vara ärlig, och ränta och lånevillkor är en viktig faktor. Någon nyhet om att någon bankchef beter sig dåligt eller? Alltså jag har haft samma när jag var typ 15. Och det funkar bra, jag gillar den. Speciellt så här, hemsidan är väldigt lätt att navigera sig på, appen är också jättebra. Men det är väl typ att det finns lite så här, jag skulle vilja ha fler konton. Ja, det är det enda, att jag skulle vilja kunna ha fler typ sparkonton för olika saker. Så. Jag har faktiskt inte tänkt på, men om jag hör något positivt om det så varför inte? Ja, men absolut, om det är liksom bra integrerat och sen att man också känner sig trygg. Alltså, det är ju många frågor som man inte vet att man ska ställa sig, som man kanske skulle bli påmind om av banken. Har du tänkt på det här när du sparar, eller har du tänkt på det här när du överför pengar eller sådär? Så väldigt mycket man ska ha koll på. Ja, jag tycker att de kanske inte är så innovativa. Nej, men jag tycker att det finns mycket att göra när det gäller innovation kanske inom finansdelarna. Man behöver tänka på, hur tänker jag som konsument? Vad vill jag ha för typ av statistik till exempel? Jag menar, om man jobbar inom andra typer av industrier så försöker man titta mycket mer. Hur kan man använda BI och alltså, typ, olika typer av statistik helt enkelt. Vad vill jag ha statistik på? Varför är det viktigt för mig? Och jag skulle tycka det var jättekul att få se liksom, hur kan gå ner i hur hållbar är jag till exempel som person. Alltså utifrån vilka val jag gör. Att det skulle kunna gå ner i varenda liten detalj egentligen. Idag finns ju all den tekniken. Så det skulle vara jättekul. Jag är ju så oteknisk så det finns inte. Jag tycker så här, ekonomi sånt är svårt. Så, men liksom så här, kanske ännu lättare att få så här, unga personer att förstå vad kunden vill ha. Ja, tänk om man kunde få se hur hållbar man var. Hur bra är man för miljön?